Jag ska nu visa hur man enkelt lär in olika IR-koder från en fjärrkontroll för TV. Först har jag bestämt vilka funktioner som jag vill lära in i kontrollmedie. Jag har gjort i ordning ett överlägg som jag stoppar i när jag har gjort programmeringen. Man lägger den fjärrkontroll som man vill lära in ifrån bakom kontrollmedie. Man trycker på kontrollmedie med våtangent. Och tangent 1. Man trycker på tangent 1 en gång till. Sen väljer jag nivå. Och nu är det nivå 2 som är inlagd. Så väljer jag knapp som jag vill lära in på. Jag vill lägga in kanal 1 på den här knappen. Sen trycker man 3 gånger på originalfjärrkontrollen. 1. 2. När det är klart så går jag vidare till nästa knapp och så vidare. Jag kan visa mig att lägga in kanal 2. 1. 2. 3. När jag har lagt in alla knappar så avslutar jag genom att trycka på nivåknappen cirka 2 sekunder för att gå ur programmeringsläge. För att göra det lättare att kognitivt förstå de olika funktionerna så kan man byta siffrorna mot symboler som man enkelt skapar i datorn och skriver ut. Man tar tag i rastret mitt på och drar uppåt. Drar man ut det befintliga överlägget. Sätter i det nya. Och spänner på rastret igen.